Tjena, idag tänkte jag prata lite om harren. Visste ni att harren luktar timjan när den är nyfångad? Sedan växer den optimalt vid 17,3 grader. Visste ni att den sydligaste harren är fångad i Vänern och den nordligaste längst upp i Lappland? Sveriges största fångade harr vägde 2850 gram och fångades i Lappland 1986. Visste ni att leken sker på våren tvärt emot alla andra laxfiskar i Sverige? Värt att notera tycker jag.